Nej. Det är sant. Nej. Det behöver ge upp. Nu får vi hitta på något annat. Kom igen nu. Du köpte ner på sin godis. Men man väl börjar slita så märker man ju skillnaden. Ja.
Det är klart, man kan ju ha ett litet bryne och så dra av bröderna ifall man har gått på någonting. Man blir aldrig av med radien på kanten. För det är det som händer. Så att om man har 90 grader här från början och man har haft den här stora varan skena. Det är ju de här rörlerna som slits. Så att det blir rundat här. Och tar man bara med brynet på sidan så kommer man inte av. Var du på det årsmötet sist nu eller? Mm. När Robban visade. Mm. Det var ju han har ju lång erfarenhet av att slippa skridskor. Här är det på vänster. Så att vi vänder dem upp och ner. Precis. Lägger man in dem i. Och så har vi två De ska man ha så att de sitter stadigt. För att det är mot dem som skenan ska stötas för att komma i samma läge. Ja. Då får man ju kika alltså på insidan här. Ja. Att skenan ligger plant mot aluminiumet. Ja, då sätter vi fast den här. Då kan det vara lite käckt att inte dra liksom den i botten på första så, utan att man håller kvar. Det är inte att dra lite försiktigt. Här ska man inte heller dra sönder grejerna. Men det måste ju verkligen fästa. Då har du ett rejält bryne. Så har du vatten på det eller tar du olja? Lite vatten på det. Det går bra med vilket sådana. Det är inte vårat, det kan vara det är klart, man kan ju köra med det här lilla brynet och dra av graderna, men det är ju inte hela hemligheten. Precis. Jag kan inte tänka mig att gilla. Man är ju nästan på sig glasögon, men här kommer man ju kunna få och se hur man har... Man sätter skenorna på samma ställe varje gång, om ni har dem, att man har en högre än vänster. Om man inte har det utan byter skenor när man åker så kommer man ju få jämna slitage. Men eftersom jag har en höger och vänster så kommer man ju slita likadant om igen. Och det återkommer här när jag slipar. Om jag tar en tuschpenna här så kommer jag ju se att jag åker mer på höger skär på ena. Att jag åker mer på ytterskär på ena skridskor. Att inte på båda. Trots det så måste vi slippa. Men så är det jämnt slitna då. Men om de är mycket slitna, då får man ta dra ner det rejält med det grova brynet. Kör den också. Ja. Om du säger en halvtimme. Ja, det kommer ta den här med att dra lite. Sen tror man ju att man slipar lika jämnt över hela, men det gör man inte, så då kan det vara lite bistigt. Det var ju Robban som tipsade om det. Vänder du hållet på den också? Inte hur jag vänder på det. Det kan man göra här. Om man inte vänder. Du får ut och få mig... Jag ska se vad som händer. Har du kvar den svarta linjen på ena sidan? Ja, lite där kanske. Men nu har du hållit på en halvtimme. Ja, du har på en halvtimme så att du är nere. Men på emellanåt då, under tiden som man håller på så ska man ju ta graderna. För att alltså, snabbt kommer de på sidan här. Så det ska vi inte spara till slutet och hålla på. Det får man göra. Ja. Och de känner man ju väldigt tydligt om man gör så. Då fastnar man redan på. Så drar den 10 gånger. Ja. Så man kan säga att skridskorna är riktigt slöa. Så får man ju hålla på så här några gånger med det grova. Och så tar graderna. Ta nog graderna lite flera gånger under tiden. Och så vänder du sen då och tar en finare. Ja, men innan jag gör det så tar jag och kostar på att göra våra lager här. Mm. För att nu har jag ju zigzagspår i skenan och jag har längsgående spår. Mm. Så då tänker jag så att då får jag köpa ett nytt bryne när det är slut. Mm.
sen på brynet här. Och så gör du likadant här. Ja. Med åtter. Ja. Gäller det att ha jämnt vikt. Man ser redan att det börjar bli lite blankt här. Ja, och så har vi den med gröna då mellan och så. Känns det lite bra igen?